Äntligen är vi i Sverige bäst på något! Stefan Löfven är helt lyrisk och vi har köpt bubbel för hela pensionsbudgeten. Sverige ligger i topp i hela Europa! Okej, men vad roligt att höra. Men vad är det vi är bäst på då? Alltså bäst! Kan du förstå? Nummer ett! Numero uno! Ja, jag förstår vad du säger. Men vad är det Sverige är bäst på? Stefan Löfven alltså. Han är inte bara naiv, utan nu väldigt glad. Vi har kämpat länge. Hela 7 år har vi nu kämpat på att faktiskt vara bra på någonting. Någonting överhuvudtaget. Och äntligen så får vi utdelning. Efter alla kampanjer, alla utspel och allt fifflande så är vi nu bäst. Jag ser det framför mig på valaffischerna. Socialdemokraterna gjorde Sverige bäst. Titta bara vad de sa på presskonferensen. När man framförallt kan se att Sverige har flyttats från nästan botten av rangordningen inom Europa till att hamna här väldigt högt upp. Väldigt högt upp! Hörde ni det allesammans? Väldigt högt upp! Nästan högst! Ja, stort grattis, men återigen, vad är det vi är bäst på? Är det äldrevård? Sjukvård? Är det vår skola som kanske blivit bäst? Vi är seriöst liksom bättre än Danmark. Och inte bara Danmark. Alla andra länder i EU också. Vänta, jag hinner inte prata mer nu. Tårtan har precis kommit. Hej då! Okej då, jag får väl kolla upp det själv. Sverige toppar alltså listorna i EU i dödligt skjutvapenvåld. Grattis!